Trollhättan. Och Ninas trio, det består utav Lasse Svanström på bas. En applåd! Lasse Svanström! Och så har vi Gunnar Persson på dragspel. Och jag heter Nina Andersson. Tack för den applåden. Vi ska börja med, vi har ett litet blandat program. Vi ska börja med en vals som heter Vals på Kosterödran. Det ledfyren, det handlar om när man tog fyren på den oster ifrån där den stod och så renoverade, så var det en man som skrev en visa som heter Ledfyren. Ja. Sandor ett fort. Och så
ska ju bjuda på en gammal låt som heter En molnskenspromenad. Den har många utav er säkert dansat till. Den tänkte vi spela nu. Som kände sig lite kraschlig, så tänkte jag får gå till vårdcentralen. Han går dit och han kommer in till läkaren och han undersöker mannen, så sa nej, vi får nog ta lite prover på dig också. Sagt och gjort, och efter någon timma så ropar läkaren in den här gamle mannen på undersökningsrummet. Och så säger han till honom det att jo, säger han, det här var inte lätt att ställa någon diagnos. Det kan vara spriten, sa läkaren. Ja, det gör inget, sa gubben. Jag kommer tillbaka när doktorn är nykter. Vi pratade mycket om närproducerat. Nu tänkte jag sjunga en visa som är närproducerat. Det är en man som är född i Dalsland, bor i Uddevalla idag. Han heter Kjell Fredriksson. Han har gjort mycket fina låtar. Jag tänker sjunga en visa som heter Tänd ett litet ljus. Jag tänder ett litet ljus för dig ikväll, om jag är hemma. Sjunger dig en tanke i mörkret där du säng för natten.
dambastu. Vad tror ni? Klarar ni det här? Ja, det gör ni allt. Det var så att det var en dam som hade köpt sig en hund. En sån där liten chihuahua. Och så tänkte hon, den hade växt upp, att nu ska jag ställa ut den på en hundutställning. Ja. Hon kommer till den här hundutställningen och domaren tittar på hunden och säger, mycket fin hund, men den har lite för mycket hår emellan klorna. Så det måste, jag kan inte godkänna honom riktigt fullt ut. He? Så hon går hem och så tänker hon sig inför nästa hundutställning, jag får ju göra någonting åt det där. Så hon går till kemikalieaffären och så ber hon att få hårborttagningsmedel. Och då säger mannen som står bakom disken, ja, säger han, nu får du vara lite försiktig när du har det här på benen, för strumporna kan skada dig. Ja. Nej, jag ska inte ha det till mina ben, så jag ska ha det till chihuahuan. Ja, då kan du inte cykla på en vecka. Nu ska jag sjunga en låt till som Kjell Fredriksson har skrivit. Det är lite bokstavligt här.
heter Fyrvaktarvalsen. Och den vet jag att många kan texten på. Så sjung gärna med. Fyrvaktarvalsen, Gustav. Bra. Långt ute vid yttersta skär, där vatten blir stort. I glansen mitt motskär är, jag som ensam måste gå. När andra i glansen sig skär, och där flickorna rådar i mitt hjärn, jag rammas i lätt. Som låg på sitt yttersta på sjukhuset. Hustrun var där och besökte honom och så säger han, du säger han till henne, du ska få den här nyckeln utav mig. Den går till det lilla skåpet i vardagsrummet. Men du får inte öppna det förrän jag inte finns kvar här på jordelivet. Men hon kunde ju inte bärga sig, så när hon kommer hem på kvällen så öppnar hon ju naturligtvis skåpet. Och där i det här lilla skåpet ligger det 3 potatisar. Så ligger det ett kuvert med pengar. 1600 kronor. Så hustrun går tillbaka till sjukhuset och så berättar hon för mannen att du, jag kunde inte hålla mig, jag har tittat i skåpet. Jaha, vad betyder de där 3 potatisarna? Jo, vi har ju varit gifta i 50 år och jag har varit otrogen 3 gånger och jag har lagt dit en potatis varje gång. Jaha, ja, du är förlåten, tyckte hustrun då. Men de där 1600 kronorna, vad var det för någonting? Jo, jag har allt sålt lite potäter också. Stay in there. Yeah.
är gjord av en man som bor i Trollhättan. Han heter Roland Ljung. Han har skrivit en sån fin visa till sin hustru. Sen tänkte jag presentera för er. Den heter Alltid vid din sida, heter den. Fredrik. Det var sommaren 64. Jag minns det som igår. När vi träffade varandra, tänk, det gått så många år. Ett liv vi fått tillsammans, i glädje och i sorg. Den sköna kärleksstunden, vi har inget gratis mått. Vi har fostrat våra ungar, sett att bra för vem det gått. Vi kan se tillbaks på livet, tänka liksom så. Det bästa som kan hända är det att vi lyckas. Thank you.
På torget. Och så byter de präst i den här församlingen. Och församlingsborna kommer till den nya prästen och säger: jag har halkat på torget. Då tänkte den nya prästen: jag får göra någonting åt det här. Jag får ringa till kommunen, till gatuchefen. Så han ringer till gatuchefen och säger: jo, det är så, det kommer församlingsbor här och säger att de har halkat på torget. Kan jag inte förstå, säger den här chefen. För vi både sandar och saltar på torget. Ja, jag vet inte, sa prästen, men gatuchefens fru har halkat 3 gånger denna vecka. Du var bara löften.
undan två svenskar här i Dalsland. En liten del som utan brist. Vi tycker att det går illa i vackert. Ordningen är i bilen på brist. Vi tycker om att kläas på grund. Och röjna sig till vatten på väg. Vi lever här i välfärd och i frihet. Och alla som har skrivit skulle få vara med. Yeah.
bli höst. En man över Mora som har skrivit den här låten. Bertil. Jag sätter jag otroligt på.
låten som vikingarna sjöng när de, innan de la ner. Den heter Tack och farväl. Och så kommer han till huset där han ska leverera. Och det är tre trappor upp. Så tänker han, källare, kan jag inte bära detta själv? Men han ser några gubbar som sitter på en bänk där. Så säger, kan ni hjälpa mig att bära upp ett piano till den här tredje våningen? Jojomensan, gubbarna, vad vill jag? Vi ska hjälpa dig. När de äntligen har fått upp det här pianot och ställt det på plats, så kommer ju den mannen som äger pianot och sa, nå, vad kan jag bjuda på? Mozart, Bach, vad vill ni höra för någonting? Eller vad vill ni ha? Ja, det spelar inte så stor roll, sa de. Vi dricker precis vad som helst. Vi ska sjunga som extra nummer. Kära John. Är det någon som heter John här? Ingen heter John. Nej. Nej. Men vi ska nog fixa det ändå, tror jag.
Thank you.